gör du det, Georg? Ja, man kan kanske få en kläderna. Ja, visst. Får jag sätta mig ner där kanske? Du kan sitta här om du... Där sitter ju Hans också. Anna, känner jag till en del. Ja. Hejsan. God dag, bror. God dag, god dag. Ingemar, är du döpt? Ja, det gör döpt det, ser du. Nej, men hur i helvete? Var fan är hon tagit allt detta ogräset? Nej, men du får vi har fått tag i allt detta ogräset. Ja, när? Jo, vi har forskat lite grann om dig, ser du. Jo, nu vet du. Här sitter du och har det fint. Jag har det bra. Ja. Jag har det bra. Nu kan det bli värre när det kommer så. För när det kommer 4-5 då kunde jag ha kakt ut dem. Men nu vet jag fan, nu rår jag inte på. Nej. Ja, ändå har jag kallat på hjälp. Ja, jag förstår detta. Vi har fan med den. Nej, du vet det här är lite fotografer och lite tv-folk som är med och killar ifrån Televerket Radio. Ja. Detta är väl skoj och spektakel alltihop. Det är nog det är nog de har släppt ifrån en jävla anfall. Det är så skummigt det ser ut. Men titta här, här kan du se själv på den där lilla monitorn. Nu går det ut i hela landet det här ser du. Det är lögn. Nej, detta är inte lögn. Men du är din hand. Nej, jag lovar det ser du. Även om bullaren är en laglös del av världen. Det är det? Ja, det är det verkligen. I tio om att jag kom ihop med tanen så har det blivit så. Har det det? Jag hittar snart varannan gubbar in i tanen. Här i bullaren går vi klara bara för att vi klarar. För vi kan väl gå ner om det behövs. Ja, så kan du det. Ja, det är bra. Du jagar en del, Georg, jag har läst. Ja, lite grann. Jag började med en pojke, men det har gått dåligt. Jag sköt en hare 1940. Och sen dess har du inte skjutit någon? Inga älgar? Nej, det är det inte. Nej, det finns väl inte så många älgar att skjuta här uppe i skogen? 20 jägare har tagit dem allihop. Nej. Jo, snart. Hur vet du detta? Jag har varit med och sett på dem. Jaså? Ja, det är fint. Med. Ångrar du något i ditt liv, Georg? Nej, jo, det är det jag inte har gjort som jag ångrar. Ja. Vad är det du inte har gjort? Det var med flickor och såna grejer. Det har jag misslyckats. Har du det? Har du aldrig... aldrig annat, aldrig det har gjort. Nej. Det finns ingenting att ångra, förstår du, för att det är all right alltihop. Är det mycket du har gjort? Ja, en del jag har gjort lite grann då och då. Mycket bra grejer förresten. Men jag får säga, det var en rallare, han flyttade hit till bullar. Han har en kompis med sig. Och så blev han, den där kompisen, den drunkna. Ja. Jag var ute på sjön. Men så blev han sjuk och ville ha prästen dit och ville ha nattvarden, för han var jävligt bedrövlig. Och prästen tog med sig nattvarden till någon, han var ute. Ja, jag har varit en stygg alltid, sa han. Ja, men jag har ju gjort någon god gärning. Nej, inte som en kanärin, sa han. Så rallade han. Ja, men jag måste ha gjort någon liten god gärning som ni kan åberopa när vi kommer upp till himmelriket. Ja, jag använde en hedning en gång, sa han. Ja, se där, sa prästen, det var ju vackert. Hur gick det till? Ja, det var jag en kompis till som vi slut på fiska, det var på vintern. Och vi blev ovänner med en liten vänning. Jag knuffade han ut i bak. Och när han dök upp så tog jag tag i håret på honom och frågade om han trodde på Jesus. Nej, det var inte. Jag blaskade han lite grann så han tog upp honom igen. Men han trodde inte, men så blaskade han i bra stund till honom. Och då trodde han på Jesus honom. Och då höll jag under till han drunknade honom. Så han dog lycklig i tron på sin frälsare. Det var inte god gärningen han hade gjort här. Förresten blir syregarden så han slog ut nattvarsvinet för att som gubben skulle ha. Ja, se där, så rallar det ska jävla in i det sista. Hur har du försörjt dig, Jan? Ja. Hur har du försörjt dig? Nej, det gör mina grannar, förstår du, goda vänner. Jag har inte försörjt mig själv. Det behövs inte. Har du jobbat med något speciellt, eller har det varit jakt och... Nej, jakt och fiske lite grann, men det har inte varit någonting försökt här en gång på, så jag har fått hit han i gifta mig, vet du. Ja, det är ingen som har frågat mig heller, så det är bra med det. Du har jobbat som målare i Göteborg i 3 år. Ja. Det var en mycket skum tid. Det var det. Det var bortspilld möda. Det var det. Jag har läst och kommit fram till att du är ett av 11 syskon Bolin. Ja. Att ni har sågverk och träföretag, att du är aktieägare. Det var i senare år. Då hade jag just vänt mig om med arbetet. Ja.
Och det har gått bra. Det har gått bra det. Du har din kompis vid sidan här som heter Hans. Ja, han är inte bättre. Han är inte så mycket bättre han. Nej, jag vet att Hans kan berätta någon historia om dig. Och då tycker jag att det finns en specialhistoria jag har hört om Stockholm. Jag tycker inte han ska göra det. Jag vill inte att han ska göra det. Det finns ju hur många historier som helst om Georg, det är klart. Det gäller ju mest jakt, men det är en historia då hade vi slaktat hushållsgrisen. Och Georg skulle ha en spann blod till sin syster Hulda. Som bor ungefär 5 kilometer in i skogen. Hon har en sommarstuga där. Och han tog den spannen och satte framme i bilen. För det spelar ingen roll i Georgs bil om han skvätter ut lite grann blod. Va? Så han drog iväg och Hulda var inte hemma. Och på vägen tillbaka han tog blodspann med sig. Så råkade han krocka. Och det var med en minibuss med folk från Stockholm som var här nere och taxerade skog. Och i krocken så fick han ju hela blodspann över sig. Och man brukar ju säga att det är en syn för gudar, men det var en syn för stockholmare den gången. Ja. Och när de kom fram till Georg så frågade de ju honom då, hur gick detta? Och jag tror jag förblöder, sa han. Men det var ingen fara med. Nej, det är bra. Du läser mycket Bibeln och Eddan och sånt här, vet jag. Ja. Det är viktigt det. Ja, det är faktiskt. Jag skulle vilja ha en journalist, ska jag säga, som kunde skriva i bok. Just om Bibeln, om du säger det. Om du tänker dig. Abraham, han var ju en patriark. Han var gift med sin halvsyster Sara. Och det fick inga barn. Men så tog hon och la en tjänstepiga i armarna på Abraham. Och så fick den piga en pojke som hette Ismael. Hon hette Hagar. Och, men så blev hon uppsnasig mot Sara, förstod hon. Och så hon fann på att hon ska skaffa sig en egen pojke. Och det kom ett par gubbar och bevålade henne att hon är över 90 år. Och hon blev med barn, förstod hon. Och det är klart det var ett falsarium. Så fick hon Isak. Och Abraham inte ens spekulerade. Han kom under för mig att det var sköj alltihop. Så han skulle ta livet ut av pojken. Så han skulle offra honom. Men så hade Sara Arnars och son en bagg i nya buskar intill så han offrade den istället. Han festade pojken. Men Hagar blev driven ut i öknarna med en del boskap och grejer. Hon och pojken. Och där ligger hatet mellan judar och araber den dag som idag är. Det är en intressant, mycket intressant teori. Det är sant. Innan vi lämnar över till studion så vill jag gärna lämna över ett stort bevis till dig här. Det är nämligen så här att jag vet att Bullaribygden är en laglös del av världen. Men som ett minne av TV2s direktsändning den 14/11/1987 av underhållningsprogrammet Totte på TV utfärdas detta fribrev för Göran Bolin gällande tidigare utförda olagligheter i Georg Bolin. Ja. Utförda olagligheter i skog och koja lika väl som i framtiden, dock längst till 1999. För Sveriges samtliga myndigheter, Georg Bolin. Är det vår herre som har skrivit under? Du får göra vad du vill för all framtid. Eller är det den andra gubben? Det blir jag fått samma vilken det är utav dem. Nu ska de sjunga till dig. Tack, och för dig. I studion i Göteborg. A cappella. Ska vi lyssna på det, Georg? Ja, tackar. Ska vi lyssna? Är det sångaren där en bok? Nej.